Adrian, beskriv lägret då för oss som inte var där. Nej, det var jättetrevligt. Först av allt personalet på hotellet var väldigt bra. Hotellet var väldigt fint och planen var jättebra. Så för min del så var det ett väldigt läger. Och känslan då att kliva in i bollhallen igen? Du såg inte allt för road ut. Nej, alltså idag så tog vi det som kom igång träning. Det var fotbollspass kombinerat med fyspass. Så det är bara för att få resan ut av kroppen och ta ledig i morgon och sen så kör vi två träningar på lördag och söndag på gräs innan match mot Landskrona. Vi har bild. Nej, inte Landskrona var det. Ängelholm var det. Vi har bilder på dig här när du med fysövningarna inne i bollhallen. Du ser inte alls glad ut. Nej, han Krille, han gillar att döda oss alltså. Men vi får tänka så att vi allt detta lägger vi in i banken. Sen kan vi ta det ut under säsongen. Innan ni åkte så såg jag dig på träningscykel där inne. Du har haft en skada. Hur känns det nu då i kroppen? Nej, det känns bra. Det var mot Rosenborg. Jag fick en stämpling i foten med vridning. Så det var en kraftig blödning där. Men sen så har vi gjort ett bra jobb med fysteamet och hindra så att det blev för länge borta från plan. Och nu är jag tillbaka. Den sista pusselbiten här föll på plats under Mallorca-lägret med isländska anfallaren där. Först, vad är dina intryck av honom? Trevlig kille, absolut, ydmyk och kommer här med entusiasme och vilja till att visa fram. Så hoppas vi att han kan göra det så bra att han spelar många matcher och gör många mål. Nu är det Ängelholm som du säger och sen Supercupen och sen startar det. Hur tycker du det ser ut då? Nej, det har sett bra ut med träningsbiten. Vi har tränat bra, som sagt. Och vi har många nya spelare. Så det tar lite tid innan man kanske får resultaten med sig. Men allt i allt så tycker jag att vi är jättebra i rute och efter plan vår. Så ja, vi har haft bra möten nere i Mallorca där med spelartruppen och tränaren. Och alla tycker att vi är där vi ska vara. Kan du förstå oron bland supportrar att ni inte gör några mål? Kan du lugna dem på något sätt? Ja, det är mål. Alltså, man vill ju att vi ska göra många mål och alla vill ju göra mål. Men än igen, det var ju laget som vann i fjol. Och det är ju så vi i HIF vill jobba vidare framåt också. Det är laget som kommer först. Och målen kanske sprider ut över hela truppen. Någon gör kanske 5 och andra 4, 3, 2. Det som är viktigast är att vi vinner. Men känner du att ni är lika starka som grupp i år jämfört med ett år tillbaka vid den här tiden? Ja, vi är bättre tränat är vi. Och vi har många goda spelare individuellt. Så det vi alltid jobbar med är att alla ska fungera på samman och att alla drar i samma riktning. Och det är en process som kanske man aldrig blir färdig med. Man vill ju alltid vara perfekt. Så vi ligger i rute och alla är eniga i hur vi ska nå vårt mål igen. Conny säger att ni har två spelare på varje position, i alla fall i försvaret. Vad säger du om konkurrenssituationen i ditt område då? Den är bra. Alltså, vi har jättemånga dyktiga spelare, unga spelare som är sugna på att ta klivet upp. Och det hade vi i fjol och det hade vi 2010 också. Så, känner du att konkurrensen är ännu starkare kanske på mittfältet? Ja, det är väl kanske. Vi har många bra dyktiga mittfältare. Det har vi. Vi har många olika spelare. Så, och det behövs ju. Alltså, det är en lång säsong och kan komma skador när som helst. Så det är viktigt att alla är på liksom, och om de inte börjar första, andra, tredje matchen liksom, så kan de fortfarande komma in och göra en jättebra insats för klubben och laget. Som, det är det som är viktigast här. Att spelbolagen placerar er längre ner på listan, vad säger du om det? Vi har väl aldrig varit där uppe, har vi det? Så länge. Det brukar vara Elfsborg. Ja, nej, alltså de får
De får sette oss svart om ville. Vi vet at vi er mesterne, og vi er ødmyke overfor at alle lag som kommer hit, eller om vi spiller på borteplan, så vil de slå oss. Og det er ingenting bedre enn å slå mesterne, liksom. Det vet man jo. Man har jo vært med tidligere og vinne serien, så man vet eksakt hva som møter oss på borteplan, på hjemmeplan. Og man har fullt medveten om det. Känner du att Supercupen nästa lördag blir det stora kvittot på var ni står egentligen? Det blir i hvert fall en fin... kommer til å bli en bra match. Sen får vi, er det vår hjemmeplan, og vi er naturligvis sugne på å gjøre en like bra innsats nå som vi var i fjor, liksom. Og hver match er en match som vi går inn 100% i og vil ha med oss et bra resultat. Og det skikker en liten signal til de andre lagene også. Vil det et bra resultat? Ja, vi er vel hva de andre lagene leser av resultatet eller prestasjonene våre. Det får de gjøre seg opp en mening om. Vi er mer fokusert på oss, laget, og våre kjensler. Om vi vinner 3-4-0 og tykker at vi har spilt dårlig, så er vi ikke nøyde. Så vi skal ha med oss gode prestasjoner og være nøyde med det vi presterer ut på banen og få med oss et bra resultat og vinne den cupen. Så enkelt er det. Hvor verdifullt er det for deg at ha Meyer Malango ved din side, even under, i alle fall vårsesongen? Nei, Meyer er bra spiller, og vi har mange dyktige midtfeltere også. Så Meyer er dyktig på det han kan, og føre og drible og sånne ting, og være involvert. Så han får ha fokus på allsvenskan, og så får han se hvor langt han kan nå. Kan du forsøke å holde tilbake dem litt, jeg tror? Nei, det... Han tar gjerne den posisjonen litt lenger frem, men... Nei, han er, altså, så er det. Han kommer jo veldig ofte mot slutten av matchene når alle andre er litt tomme for energi. Så. Alt er en som springer fortfarande. Ja, det, så er det. Men viktigst av alt så tror jeg Meyer skjøter det der oppe i huvudet sitt. Men prestasjonene for HIF er først og fremst i allsvenskan nå. Så får han tenke på det andre når det eventuelt kommer. Men... Vi tycker vi har god dekning på mittfältet, absolut. Är du hungrig? Ja. Tack så mycket.